Vi har startat en namninsamling där man kan visa sitt stöd för fler satsningar på folkhälsa och fler simhallar som kan ge bättre simkunnighet, bättre simmotion och större möjligheter för fler att motionera. 100 nya simhallar under 10 år. Flera hundra har redan skrivit på. Gör det du också. colting.se/Gotland. Idag kom vi fram till Fårösund och det innebär att jag har simmat ungefär 70 kilometer nu sedan i torsdags eftermiddag. Det här är ett fantastiskt äventyr. Jag älskar verkligen att ligga och simma i havet även om det naturligtvis efter ett antal timmar blir lite kallt. Killa, sen lyssna nu då. När vi kommer in mot Fårösund, jag har ingen aning vart jag ska. Jag simmar längs med tills jag ser att... Nu kanske många tror att jag alltid har varit en sån här supersimmare och duktig på att simma, men inget kunde vara längre från sanningen. Faktum är att jag var den sista personen i min klass i lågstadiet att lära mig bröstsim. Och jag har fått jobba hårt med min simning. Och det visar lite grann, dels ur ett eget perspektiv, men också med alla de människor som jag idag coachar och lär ut crawl till. Att precis vem som helst kan bli en habil simmare. Det stora problemet i Sverige idag är att 40 svenska kommuner helt och hållet saknar en offentlig simhall. Och överlag så saknas det jättemånga simhallar, även i de städerna som faktiskt har befintliga simhallar. Så att våran paroll lyder 100 nya simhallar under 10 år. Så att fler människor inte bara kan bli simkunniga och simsäkra, men att också fler kan förbättra sin simning och använda det som motion och njuta av stora äventyr. Så gå in på colting.se/Gotland och skriv på vårt upprop.